alltihop. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Grönsakerna på gården har vuxit klart. Dags att samla ihop morötterna. Robotarna kör traktorn och skördetröskan. De gör ett fantastiskt jobb. Hästen har sett sitt favoritgodis. Den vill verkligen mumsa på en morot. Namnam. Så gott. Försiktigt robotar, det är en häst där framme. Den röda roboten har sett den, men den blå roboten har inte det. Stopp, robot! Han har kraschat. Skördetröskan har vält. Men hästen lyckades springa iväg. Leo och Lifty har kommit precis i tid. Roboten klarade sig, men inte skördetröskan. Vad har hänt här? Var det en hund? Nej, en morot. Men med öron. Med horn. Jag förstår inte. Oj, oj, oj. Jag förstår. Vi måste laga skördetröskan. Men skördetröskan får inte plats i tunneln. Vi får plocka isär den. Vi måste göra det igen. Ja, Lifty. Tunneln är för smal. Vi plockar isär den, sen ihop den. Sen isär den igen. Och sätter ihop den sen. Eller så gör vi tunneln bredare. Vilken bra idé, Leo. Du får göra en tunnelborrmaskin. Hejsan. Hejsan, följ med oss. Ska vi leka? Nej, bygga. En tunnelborrmaskin. Varför det? Skördetröskan har gått sönder. Åh, wow. Följ med oss. Det här är tunneln de behöver ta sig igenom för att nå verkstaden. Den är för smal. För att göra den bredare måste de göra en tunnelborrmaskin. Vi bygger en. Det här är chassit. Det består av flera delar. Ett rullband. Sten och grus kommer glida fram på det. En stor platt skopa. Den kommer samla ihop sten som borrats ut från väggarna. En förarhytt och ett gult fodral för rullbandet. Några säten, fönster, varningsljus och dörrar. Larvfötter. Och viktigast av allt, borrkronan. Den kommer att rotera och bryta ner den mindre tunnelns väggar för att göra en bredare tunnel. Det kommer att låta mycket. Kompisarna sätter på sig hörselskydd. Sätt igång! Robotarna kommer behöva skyddshjälmar. Pang! Robotarna har startat maskinen. Borren börjar rotera. De kommer kunna göra tunneln bredare. Så spännande! Bilarna har aldrig sett någonting liknande. Stenar lossnar och tunneln blir bredare. Stanna där, Lifty. Nu är det farligt att närma sig tunneln. Nu när maskinen är färdig med tunneln kommer den vara bred nog för skördetröskan. Wow!
Men hur ska vi kunna ta oss igenom tunneln? Rulla på vägen. Ja, men vägen behöver fixas i ordning. Skop, städa bort stenarna. Lea och jag kan hämta asfalt. Robotar, ni kan hämta ångvälten. Och jag vaktar här tillsammans med Skop. Robotarna är i garaget. De ska försöka hitta det rätta fordonet. Var är ångvälten, robotar? Där är den, till höger. Kör ångvälten till tunneln och ta med lite målarfärg. Leo och Lea har hämtat asfalt. Leo häller ut den i tunneln. Och där kommer ångvälten. Ångvälten slätar ut asfalten med sin tunga cylinder. Oh. Lite mer asfalt. Nu målar vi dit linjerna. Nu är tunneln klar. Var är skördetröskan? Den är redan på väg till reparatören. Snart är den lagad så att alla kan jobba vidare med skörden.